mycket att jag... Aj, aj, aj! Kom in här, så ja. Så ja. Vad är det som är så bra med Goldoni? Han är en fantastisk skicklig dramatiker för det första. Och sen är han en, är det underhållande, roliga pjäser. Och de har en viss angelägenhetsgrad även idag. Trots att det har gått mer än 250 år sedan de skrevs. Vad tycker du då är kopplingen till idag? Det är att man måste ställa sig på de svaga sidan. Man måste hävda kvinnans ställning i samhället. Man måste visa upp fåfänga, snålhet, girighet och frosseri från den tiden och förstå att det är precis samma sak idag. Ja, är det meddunkan ni behöver? Eller? Jag ska komma till saken. Du har Mattias Schönbeck i huvudrollen, det har vi sett förr. Men du har hämtat in lite fler nya skådespelare. Det tycker jag är en viktig sak också att göra när man nu jobbar med samma dramatiker och på samma ställe. Jag är mycket nöjd med ert vackra ansikte och jag skulle vilja svärfar. Ja, skulle ni vilja göra mig en tjänst? Naturligtvis. Och härifrån, ni unge blyg. I år har vi Bosse Höglund, en gammal kollega från Östgötateatern, som är med. Och det är jätteroligt. Han blev så glad när jag ringde honom. Han blev jätteglad. Och det är härligt att ha med en sån person. Man ska aldrig skåda en given häst. Kvinnorna i den här pjäsen, deras list övergår alla mäns förstånd. Och de lindar dem runt fingrarna och står som segrare till slut. Och det är härligt att visa.